Då fortsätter vi med kapitel 3 och vi ska göra en detalj som först består av en rektangulär kloss. Så vi börjar med att klicka på extrudering och vi ritar denna i top plane. Gör en rektangel utifrån Origo. Och måttsätter den utifrån vad det står i boken. Och efter här det var 125 gånger 40. Sådär. Okej på den. Exit sketch eftersom vi var färdiga. Och den skulle vara 10 mm djup. Så. Så mycket har ni lärt er. Nu ska ni få lära er en ny grej. Och det är att skissa på ett plan här. Och det är någonting som ska sen extruderas. Men vi väljer ändå att klicka på. Vi hoppar över och klickar på någonting av de här. Utan klicka på sketch istället. Och sedan så skissar vi på det plan. Eller klickar vi på det planet där vi ska skissa. Om du är osäker på var det är så kan du även hålla markören ovanför front för att se var det är någonstans. Top och right plane. Men det är alltså på front plane, den här ytan. Så jag kan klicka på denna ytan alltså. Det är där jag vill skissa. Nu gjorde jag fel. Om man gör fel, det var nästan bara att jag gjorde det, så kan ni komma ihåg att man kan klicka på denna. Undo, väldigt bra verktyg. Sketch, klicka på den. Och sedan går jag till Normal 2. Nu ska jag göra en form på den här ytan. Jag klickar någonstans på den nedre linjen. Drar upp. Störs inte av att linjen följer med där. Utan struntar i det. Går till denna som heter Tangent Arc. Klickar i. Drar ut. Håller inte någonting in eller så. Klickar där. Går tillbaka. Tar en linje. Och går ner till baslinjen. Är jag färdig? Nej. Den här skissen är inte sluten. Det ska det vara. Så jag klickar igen dit. Nu är den sluten. Vad ska jag göra nu? Jo, smarta människan. Sätt ut lite mått. Om ni tycker att den hänger fast här och ni vill inte det. Så klicka på Escape. ESC uppe i ena hörnan. Klicka så. Och radien på den ska vara 20. Så. Höjden. Den ska vara 35. Och därifrån den punkten till den här linjen ska vara 50. Så, vi stannar där.